Inte bra. Hur vi än försöker så går det inte att få dit den här. Det är rost. Så kan man ju inte ha det. Hoppas ni såg förra avsnittet för det var riktigt nördigt. Så har ni någon gång skruvat med förgasare eller ska skruva med en förgasare så kolla lite på det. Jag tyckte det själv, det var kul faktiskt. Man kan hitta många intressanta saker om man bara tittar riktigt noga. Vi har fått tänka om lite grann där, så vi har fått jaga lite reservdelar till de här förgasarna. Vi har hittat ett företag som levererar och har egen tillverkning och sådär. Jag kommer att visa det lite senare i nästa avsnitt igen, för det blir då spjällaxlarna var ju uppslitna. Så det här kommer att bli riktigt kul om ni vill följa det också. Men så kommer ni ihåg att de här förgasarna var ju smutsiga både på bränslesidan och på luftsidan, men de var ju rena på utsidan. Så det var ju inte riktigt bra. Varför var det så smutsigt? Stefan Gummesson, alltså Växjö Mercedes-delar, han är en renlig person om vi säger så. Så att det är ju jättekonstigt att det var smutsigt på det sättet. Den är ju i superskick den här bilen i övrigt. Vi får nog köra lite detektivarbete. Varför var de här förgasarna så smutsiga? Så vi börjar väl med att kolla på luftrenaren. För luften måste ju varit smutsig, för det var ju smutsigt i luftdelen då. Så vi kollar på det. Det ska bli intressant att se. Den här är ju minutiöst servad, den här bilen. Och den har gått 3800 mil. Så där ja. Detta är ju ett original luftfilter. Och Stefan sa det att han heter också Stefan. Mycket trevlig kille. Han sa också det att han kör bara med NUS-grejer. New Old Stock. Alltså det är bara originalgrejer som man använder till den här bilen. Och luftfiltret har nog legat på lager sedan 1960 ungefär, tippade vi på då. Och det ser verkligen ut som ett gammalt luftfilter. Det här är ju den typen av luftfilter som... Detta var ju innan det blev populärt med plast och kompositmaterial. Så tittar man på det här så är det ju den här gamla typen som är gjord av, alltså det är en typ av masonit. Så det är en typ oljemasonit, alltså en pressad träfiberplatta då. Som man har dränkt i olja så att den ska tåla vatten. Man ser ju där att etiketten är ju borta. Och det låter ju inte likt Stefan Gummesson det här. Så någonting måste ha hänt. Här ser man ju att det är ju det är ett pappfilter och sen så sitter det här plåten utanpå, perforerad plåt. Nu ska vi se, här har vi här har vi etiketten. Det är ju inte där man vill hitta den om vi säger så. Och här ser vi anledningen. Hela gummiringen har ju... Gummitätningen ska ju sitta här. Men den har ju blivit för liten. Så den har ju inte tätats alls.
Och ska vi se här. Den går ju inte för dit. Den ska ju vara här nere. Så den går ju inte ens att få, hur vi än försöker så går det inte för dit den här. Vilket har gjort då att luft har ju alltså tagit sig ifrån utsidan runt här, tagit den lättaste vägen. Istället för genom pappfiltret så har det gått raka vägen rakt in i motorn. Så den här har ju gått med ofiltrerad luft på grund av att den här packningen, ja den har ju torkat och krympt helt enkelt så att den ska ju inte kunna ramla ner där. Inte bra. Jag sa till och frågade Gummesson om han kunde fixa ett luftfilter. För jag misstänkte att någonting är det ju i alla fall med luftfiltret i och med att det var så smutsiga förgasare. Så han tog hit ett nytt luftfilter. Och det är ju mycket bättre där det inte är någon etikett på, så den kan man ju inte suga in där ju. Men sen så blev man ju lite fundersam här. Så om vi tittar på, den har ju torkat ihop den också. Så den är ju, den tätar ju inte den heller. Och tittar man inne i denna här, jag vet inte om du kan filma det Amanda, så ser vi, där ligger, där är träfibrer. Och jag såg, där nere så glimmar det lite grann också, det är omöjligt att fånga det på bild. Men någon rest ifrån den här perforerade plåten. Och där glimmar det lite grann också. Alltså, det går ju inte att sätta i ett sånt här filter. Den kommer till suga i det här skiten direkt. Och en sån här träflisa eller spån sätter ju igen vilket munstycke som helst. Så riktigt chockerande måste jag nog nästan säga. Så nu har jag bett Stefan Gummesson och se om det finns något bättre filter vi kan få tag i. Det blir ju att frångå absolut original då. Men jag hävdar ju alltså funktionen måste ju vara bättre, alltså, så att han kan köra med bilen utan träflis i förgasaren. Så det får vi invänta. Under tiden så kan vi ju ta och undersöka varför var det så mycket smuts i förgasaren, alltså på bränslesidan då. Vi såg i flottörhuset. Där var det ju till och med metall, alltså rost. Och var kommer det ifrån? Vi såg att nipplarna var ju rostskadade. Så nu tror jag att vi ska ta och titta på bränsleröret och bränslefiltret, bränsletanken. Detektivarbete detta här. Vi kollar på bränsleröret först. Och då är det väldigt smidigt att ha ett sånt här endoskop med belysning i änden där. Om man tittar där inne då, ska vi se. Jättesvårt att få fokus där, men man ser att det är rost där inne i alla fall. Och det är inte bra alls. Jag kan titta i det andra hålet också. Där syns det ju ännu tydligare. Riktigt rostigt där inne. Så kan man ju inte ha det. Detta röret måste antingen tvättas med syra eller bytas ut. Vi går vidare och så kollar vi på bränslefiltret. Och det sitter där nere.
Långt där nere sitter det ett bränslefilter. Det ska vi kolla på. Väldigt smidigt att lossa. Bara en vingmutter. Så där ja. Man brukar kunna ta upp den här bara sådär. Då sköt vi bort den. Ja, här ser man att detta är ett filter utav nättyp. Och det stoppar ju inte sådär jättebra om man har små partiklar. Så att jag kommer inte ihåg, men någon årsmodell senare så blev det pappfilter och de är betydligt mycket bättre. De tar mindre partiklar. Så nu är ju frågan, här var ju ingenting direkt i denna då ju. Inget jättesmuts. Jag har troligen bytt det rätt så nyligen också. Men hur ser det ut i tanken? Det måste vi kolla. Då ska vi se här. Det här blir spännande. Det här endoskopet är ju superbra till detta. Som ni ser så kan jag med den ratten här så kan jag ju styra mig fram. Så nu ska vi se. Nu är det ju mycket bensin i den här. Så om vi kör ner här ska vi se. Där körde vi fast och så kom vi vidare. Där ser vi, där lyser vi ner. Det som blänker där nere det är ju alltså ytan på bensinen. Och som ni ser i svängen där, mitt i bild, det är rost. Nu är ju inte det här endoskopet gjort för att badas i bensin. Men i vetenskapens namn så bara kör vi ner det här. Och vi kommer ju ända in i tanken faktiskt. Så det vi ser här nu det är insidan på tanken. Lite svårt att veta vilket som är upp och vilket som är ner. Man får vrida lite och sådär. Men det verkar som om detta är rost här. De partiklarna som vi ser här nu i vänstra sidan det är rost. Inte bra. Vi kan kanske köra ännu längre ner, längre in. Men det är svårt att se. Men man ser det som glimmar där i brunt, det är ju rost då. Jag pratade tidigare om detta och det är ju på grund av tillsatser i den moderna bensinen då. Därför så började det rosta. Annars så rostade inte tankar på det här sättet eller bränslerör. Utan de rostade ju endast längst ner i botten där det kunde komma in lite vattendroppar eller så. Och sen gick det hål där och så rostade de utåt. Och naturligtvis rostade de från utsidan. Men inte på det här sättet där det liksom är
ytrost ut med hela sidan. Som vi ser, här nere är vi vid pickuppen. Där sitter ju förfiltret nere i tanken då. Ser ni hur rostigt det är där på högersidan? Inte bra. Vi måste helt enkelt lösa det här på något sätt. Absolut minimum är att ha ett mycket bättre bränslefilter. Så ska vi se vad vi kan göra åt det här. Hoppas ni gillade det här. Nu väntar vi ju på reservdelar, så hoppas att vi är tillbaka här om en vecka eller någonting sånt där. Borde vara vad det tar ifrån Italien med nya axlar. Så fortsätter vi med förgasarbetet då. Och till dess så kommentera gärna vad ni tycker om sådana här klipp. Så får ni ha det så gott så länge.